Testa att byta handskar. De kan vara slitna de där. Nu har du dit om det drog. Mm. Så ska vi se. Jag testar lite. Andra. 4,5, 4,3. Vi måste ju vara under 100 ohm. Kontakten mellan handsken här och ner till hans strumpa. För att det ska vara godkänt att de ska få jobba. Så det är därför vi kontrollmäter det här regelbundet. Så att vi fortfarande har bra kontakt i dräkten. Annars skulle det bli väldigt obehagligt att jobba där. För då skulle det bli att när det är dålig kontakt så skulle det fräsa i de här mellandelarna på dräkten. Och det vill vi undvika. Det är inte farligt, men det blir väldigt obehagligt. Det blir som att myror biter den hela tiden på mig. Och där har vi så mycket annat att tänka på, så det ska vi undvika. Mm.